Kom igen nu Kevin, träffa huvudet, träffa. Yes! Åh, snyggt! Sitter du och säger bra om dig själv? Ja, ja för fan. Ja! Åh, fuck me. Vad händer? Men en fet jävel här! En fet jävel! Okej. Aj, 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 aj! Flytta på dig! Nej men! Han är skadad, vad ser vi? Oj! Han var verkligen skadad. Jo, jag hade skjutit han ganska mycket. Kommer någon? Alltså! Vad var det där för nu? Har du fått döda alla eller? Jag restar mig själv, det är lugnt. Jag kommer dö. Alla är fucking döda. Nej, han såg bara runt hörnet. Han fokuserar på mig. Han har restat sin polare. Kom igen, kom upp. Upp från dödan. Upp till dödan, upp till dödan. Jag är igen! Vänster, höger, vänster. One low. Bakom dig, bakom dig! Han är bakom igen! Men av vad jag träffade! Fuck. Han dör. To infinity and beyond. Döda. Jag missar hålet. Gud, jag är död. Yes. Piercing. Oh, en till. You're the kill leader. Reloading. Modern is down. Jag hoppar upp på han och grejer. Säg det snart ring. Just keep hearing the fucking numbers. Keep hearing the fucking numbers. Use the pressure.